Okej, okay, eh, f av x har jag skrivit här nu. Vi ska göra B nu. Och samtidigt jag gör också C. Så B och C gör jag nu. Eh, analyserar dem tillsammans. Okej? Okay? Ska vi titta? Eh, om man går tillbaka egentligen här, har jag lite... Uh, jag kan gå igenom senare. Okej. Okay. Eh, när, när f av... Nej. Fel. Jag måste ha en annan penna. Det måste vara grön. Okay. När jag har f av noll, alltså x är noll, det betyder att det var i, den skär i axeln, så har jag negativ 3. När f av x är noll så har jag x minus 3 är lika med 0. Så har jag x är lika med 3. Eh, samma sak här. Här är det skär i axeln. Här är det skär x-axeln. Okay. Vi tittar här. F av noll. En annan penna. Så att ni ska inte blanda ihop dem. G av noll. 4 då och här i axeln igen. Och G av X Nej. Äh, fel. x plus 4 är lika med 0. När G av X är lika med 0 så har vi X är lika med negativ 4. X -axeln. Om man tar f av x och g av x, pro produkten av den, så får vi h av x. Jag tar en annan penna. Så ni blir inte förvirrad. H av x är lika med g av x. Här, x och f av x. x minus 3 multiplicerar med x plus 4. Om h av x är lika med 0 så får vi se här på den här sidan nu. x minus 3 multiplicerat med x plus 4 är lika med noll. Det vill säga, har vi x minus 3 är lika med noll så får vi x är lika med 3. Och sen här har vi x plus 4 är lika med noll så får vi x är lika med negativt. Där, som ni ser nu. Om jag kanske kan gå tillbaka i A-delen. Jag tror jag har gjort uh, lite för mycket här, som ni ser här nu. Om jag kanske kan visa exakt samma som jag har gjort hittills, så har vi om h av x är lika med noll så har jag x plus 2 multiplicerat med 12 minus 4x är lika med 0. Det vill säga x plus 2 är lika med 0, så har jag x är lika med negativ 2. Som exakt samma som jag har fått där. Och den andra är, eh, har jag 12 minus 4x är lika med 0, så har jag Plus 4x. Plus 4x. Så är x är lika med. 3. Positiv 3. Som vi har fått där också. Ska vi titta. Vad har vi fått där? x är lika med 2. Och x är lika med 3. Ja, precis. Ja. Och sen. Vi har 2, 3. i axeln 24 och då kan vi svara på den frågan då ehm om vi går tillbaka har jag här och precis om vi analyserar en gång till, x är 3 och sen 4 han är x är 3 och sen negativ 4. Så om vi går här ner x-axeln när x är 3. Mina nu är eh, f av x är lika med x minus 3. Och g av x är x plus 4. Och h av x är produkten av dessa, x minus 3. X plus 4. Det är det. Okej. På Y, när G av X skär axeln när det är negativ 4. Och här är det X sub 1 är lika med 3 och x2 är lika med negativ 4. Okej, okay, nu går vi till Ino. Negativ uh, 3 och sen 4. Negativ 3 och sen 4. sen där vet vi inte. Ska vi kolla först då? Eh, om jag expanderar den här så får jag H av X är lika med X upphöjt till 2 plus 4X minus 3X minus 12. Så X upphöjt till 2 plus X minus 12. Om x är 0 går jag tillbaka igen här nu. Om x är 0, här är det betyder att det här är i är 0. Här är det x är 0. Om x är 0 här så har jag negativt 2. Så som ni ser nu, den här är produkten av dessa 2. Och den här är roten av HX. Av x. Så att om jag har f av x är lika med k1m1 x 1 plus m1 och sen g, en, g av x, g av x. Jag lika med K2, X2 plus M2. Min, min hela tiden. Om, om jag går här nu då. Om X är 0, F av 0, det betyder att jag har M1. Om X är 0, då har jag M2. Det vill säga det vill säga min h av 0 är hela tiden m1 multiplicerad med m2. Om g av x är 0, g av x är 0, då har jag om G av X är noll, till exempel G av X är lika med noll. Nej, F av X först. Vi börjar med F av X. Den här är jättejobbig att analysera. Om F av X är lika med noll, det, det vill säga K1 X1 plus m1 är lika med 0 så har jag negativ m1 negativ m1 så har jag k1 x1 är lika med negativ m1 så min x1 måste vara negativ m1 Det dividerat med k1. Då så, det vill säga om g av x är lika med noll, den följer samma mönster, x2 är lika med negativ m2 dividerat med k2. Så, om jag skriver lite här uppe, här. så att ni ser. Så att när h av, ho av uh, x är lika med noll, då har jag Då har jag x1 är lika med negativ m1, du är där med k1. Och x2 är lika med negativ m2, k2. Ja, här har vi gått igenom. Här har vi gått igenom. Om vi ska förtydliga saker och ting. Vi har lite tid, jag går till 15 minuter. Om vi förtydligar saker och ting nu, som vi har gjort innan. Eh, skär, säger vi. X-axeln. f av x är lika med k1, x1 plus m1 när x är lika med negativ m1 dividerat med k1. g av x är lika med k2 X2 plus M2 när X är lika med negativ M2 dividerat med K2 och G av X. X1, X1 där, X2. Och G av, äh, H av X är exakt samma. Vi har K1, X1 plus M1 multiplicerar med K2, M2 plus... Nej, X2 ska det vara. Inte M2. Inte. X2 plus M2. När x-sub-1 är lika med negativt M1, K1 och x2 är lika med negativt M2, dvd K2. Eh, skär i axeln när f av x, när y är lika med M1 och G av x. När, den här är jättemycket. i är lika med M2, jättebra faktiskt. Man kan tänka sig, man, man lär sig att tänka. Och H av x, när M1 multiplicerar med M2. Det var den som de ville att vi skulle Goyeno.